Hallå där YouTubers och välkomna till en ny video, och nu så är vi här i detta rummet istället och vi ska prata om CD-skivor och så, lite historia och lite annat och gå igenom skivor på A. Nå, CD-skivor. Det började komma CD-skivor typ redan 81 tror jag. Och även spelare, fast de var ju väldigt ovanliga på den tiden. Själv fick jag min första CD-spelare 1984. Det var väldigt tidigt faktiskt för så, men jag köpte inte så många CD-skivor då faktiskt, vilket borde på att vinylskivor var ju billigare. Så att det blev väl det som jag köpte då. Och jag köpte ju vinylskivor. Ja, åtminstone fram till 92, alltså 91-92 där någon gång. Men sen där så började det ju tunnas ut och det, ja, fanns inte så mycket så alls. Och man kan ju se här, det första vi kommer till är ABBA. Och här kommer vi till något intressant. Vi ska jämföra lite medium. Denna skivan har jag både på vinyl och på CD. Vinylen är ju så stor som ni ser. CD:n är ju så här liten. Och här på denna så rymmer det hela skivan. Plus några extra låtar som inte är med på LP-skivan. Det är några sådana här bonus-tracks helt enkelt. Det är inte sådär jätteviktiga låtar kanske, men så. Men det är också en liten skillnad också på hur de fungerar. För att en vinylskiva, då ser vi ju spåren här. Det är ju en tonarm som läser av de spåren, och det är alltså, det blir fysisk slitage på skivan efterhand. Denna är fortfarande okej spelbar, men det märks att jag har spelat den en del, för den är lite brusig och lite så här, så att, men i alla fall. En CD-spelare däremot, den läser ju med sån här laserstråle, vilket innebär att på det sättet blir det ju ingen fysisk utmattning på det. Möjligtvis så kanske CD-skivor kan bli lite slitna och så, lite vobbliga och så, men ja, det behöver de inte bli. Också när man köper en CD så är det ju lättare att lägga den i väskan. Ja, ni kan ju se själva här. Av min väska köper vi CD, lägger ner den. Bing! Jättebra. Köper vi en vinyl. Nej, den går inte riktigt att få ner i den väskan. Nej, men en CD går att få ner. Tyvärr fanns det ju folk som snattade och så, kom på ganska snabbt det här att, ja men CD är ju jättelätt att snatta. Och det var de kanske, men det är ju ingenting som man ska direkt vara positiv till. Men i alla fall. Nåja, men vi börjar CD-samling med ABBA då ju. Och det här är ABBAs första skiva. Ring, ring. Det här, dessa ABBA-skivorna är remasterad. Jag vet inte riktigt vilket år. Många av dem har extra spår. Här är det tre extra låtar på denna CD:n. Jag tror att det var runt 2001 eller någonting, remaster. Men som första skiva, jättebra. Från början så hade de ju Björn, Benny, Agneta och Frida, stod det ju, eller ja, på omslaget. Innan de ändrade till bara ABBA, så att det är ju lite skillnad där. Så att de tidiga har lite annan, ja, där på det. Waterloo har ju på LP som sagt också. Väldigt bra album. De vann ju Eurovision med Waterloo där, så att så.
Och också ABBA, deras tredje album har jag också på vinyl. Här är också några bonuslåtar på denna också. Inte lika många, men det är några stycken i alla fall. Men bra låtar rakt igenom. Sen hade vi Arrival. Och det är lite svårt att se texten och så, men ja, väldigt bra låtar i alla fall här också på den skivan. ABBA The Album, också mycket bra. Där är bara en extra låt på denna. Det är inte så speciell låt egentligen så, men jag tycker faktiskt alla ABBA-skivorna är bra, så att det kan ju... Volvo, det är lite så här mera disco här. Också Super Trooper i och för sig också. Där finns ju Gimme Gimme och Summer Night City som bara gavs ut som singlar. Och så som extra spår på denna. Så det är ju kul. Så det är ju kul och så. Så att ja. Super Trooper. Det är också lite disco på den tycker jag. Kan man väl säga. Likadant. En del extra material. Det är två låtar extra här. The Visitors. Som blev... deras näst sista. Denna kom typ 81 eller 82. Sen la de ner ett bra tag. Innan de kom tillbaka igen. Också väldigt bra. Lite dramatiska ballader här och så. Men... Och sen, för något år sedan kom denna. Voyage. Och jag måste säga att de låter fortfarande jättebra faktiskt. Även om de har åldrats. Men det märks inte så där jättemycket egentligen. Det är fortfarande bra låtar. Sen har vi gruppen Ace of Base. Som blev jättekända med låten Happy Nation. Det här är en sån. Detta är inte första pressen av den. Utan det här är en uppdaterad variant. Med lite extra spår som inte var med på första pressen och så. Det är... några remixar på några låtar, bland annat på denna är det. Och lite sånt. Men ja, det är bara låtar tycker jag. Så. Deras andra skiva. Också väldigt bra låtar. Beautiful Life till exempel. Never Gonna Say I'm Sorry. Angel Eyes, ja, många bra grejer där. Och så, jag tror att detta var sista plattan de gav ut, Flowers. Också väldigt bra låta här. Och jag tror faktiskt att jag är osäker om den första där fanns på LP. Den kan ha funnits på vinyl, men den kom ut typ 93 tror jag, så att ja, jag är lite tveksam på det där. Sen har vi lite rock, Aerosmith, Greatest Hits. Bra låtar, så. Walk This Way bland annat och massa andra grejer så. Från början så gillade jag ju mycket synt, men jag tycker också om en del rock så att det, och det passar bra den här. Så. Agnes. Detta är hennes allra första skiva faktiskt. Väldigt bra debutalbum tycker jag. Med starka låtar och så. Sen har vi en här som kom senare med lite som är en slags samlingsskiva. Med henne och så. Här, denna gjordes efter hon hade varit med i Så Mycket Bättre, så att några av de tolkningarna är med på den faktiskt också. Aha var ju väldigt stora på 80-talet i alla fall.
Och här är en samling med deras allra bästa låtar helt enkelt. Och så att jag har dock fram till deras fjärde album tror jag på LP, så att jag har de flesta låtarna, men det, jag tycker det är ändå kul att ha denna samlingssedeln i alla fall. För jag tror det är någon extra mix där som inte är med på vinyl. Lifelines, denna kom väl typ 2000, ja 2000-talet tror jag. Lite osäker när den kom, men det är ändå bra musik på den. Det märks inte att de är äldre och så, utan det är fortfarande bra musik. Då har vi en där själva omslaget fattas, men det är en live-skiva med Ainbusk Singers. Väldigt bra skiva tycker jag. Och så. Det är Benny Andersson som har producerat den också. Så att jag vet inte riktigt vilket årtal den är från. Eftersom det saknar tyvärr häfte och det. Så att det kan jag inte kolla. Sen har vi en skiva med Alice Cooper. Jag tror att detta är någon slags samling faktiskt. Eller så kan det vara så att det är från en skiva som hette just så Nobody Likes Me. Jag är lite osäker på det där. Men det är bra låtar på den i alla fall. Så att, det är ju trevligt. Alanis Morissette, hennes debutalbum tror jag det är. Jag tycker det är konstigt att de inte har skrivit med Ironic som en hitsingel, eftersom jag tror att den var hennes största faktiskt, och den är med på denna. Så att Hand in My Pocket blev ju också känd, den står inte heller med på omslaget, vilket alltså på framsidan där. Vilket är lite märkligt, men så kan det ju vara ibland. Alana Miles, det här är hennes andra album. Så. Men precis som hennes första album som jag har på vinyl då, så är denna också väldigt bra. Det är bra låtar rakt igenom, känner jag. Det kanske inte, den har kanske ingen sån jättestor superhit som Black Velvet i och för sig, men den är ändå så här bra rock på ändå, så att ja. Sen har vi Alan Parsons Project. Jag har någon vinyl med dem också. Det här är lite symfonisk musik skulle jag vilja kalla det för mest, men det är lite rock också, eller ja. Så är det lite cool. Har vi ytterligare en med dem. Den här är en remaster också, by the way, med extra låtar som inte var med på vinylutgåvan av skivan. Så det är lite extra då för de som tycker om sånt. Bonus track så att säga. Och så var det den sista med dem som jag har. Det här är också lite så här lite rockig platta tycker jag väl. Så att ja, bra låtar. Sen har vi lite disco. Dessa var med i Melodifestivalen, by the way. Men någon låt där, det var Celebrate Night kanske. Nej, Not the Same, Not the Same var det de var med i. Lite så att, nej men det är lite så här disco mest på den här plattan tycker jag. Så att, ja. Sen har vi tre skivor med en artist som jag upptäckte genom Så Mycket Bättre. Amanda Jensen. Alltså hon gjorde ju helt magiska tolkningar i programmet. Så. Och jag tyckte att det var sketabra, men jag hade inte hört henne innan faktiskt, så att dessa köpte jag faktiskt efter jag hade sett Så Mycket Bättre. Men det är alla tre albumen är väldigt bra,
måste jag säga. Alltså, så att det är ju, ja, det är alltså, det är riktigt bra grejer det här. Så. Om man skulle klaga, om man kan klaga på någonting, är det väl för att dra det på denna som är lite dumt, för att den är ju sån tight här. Och jag har ju säga öppnat här lite så att det ska gå lättare att ta fram CD-skivan, men ja, det känns lite så där lite dumt att ha det så faktiskt, för att ja, det blir lite smånax på skivan när man tar ut den liksom, och det tycker jag är lite tråkigt faktiskt. Ja. Sen har vi en samlingsskiva med Anneli Redé. Ja, med hennes största hits helt enkelt, kan man väl säga. Ja, hon har gjort rätt många bra låtar så. Så att, en grej förresten med CD-skivor som är rätt intressant är att många kollar på baksidan här hur skivan ser ut. Om den är begagnad och så. För då kan man ju se om det är repor och sånt. Men en grej som många missar är att man får vara försiktig här faktiskt med ovansidan här. För att om det blir någon repa som går igenom här uppe, då brukar den oftast vara ospelbar sen när man lyssnar på CD. Eller när den kommer till det stället så brukar den oftast hacka och så. I bästa fall så kan det bli så att det kanske knäpper så här liksom. Men oftast, alltså då när den arbetar och försöker läsa musiken. Då. Men oftast så brukar många CD-spelare bara hacka, bara stanna liksom. Går inte vidare alls och så. Så att, det är att tänka på när man kollar så att ovansidan är okej också, så att det inte är massa repor och så där också. Ja, men i alla fall. Här är en lite så här lite operapop skulle jag vilja kalla det för. Så. Time to say goodbye är nog kändaste låten här. Som man sjunger tillsammans med Sarah Brightman också. Den är väldigt bra låta faktiskt på skivan. Så att, ja. Anders Glenmark. Ja, det är så här poppigt. Greyhound Bus är med på den här bland annat. Och det är ju rätt bra låt. Så att, ja, det finns en del andra också som är bra. Mare Mare till exempel. Hör man jätteofta då på början av 90-talet den gång. Den hade jag kunnat köpa som vinyl, men gjorde det inte. Annie Lennox. Det här var nog hennes andra egna skiva, tror jag. No More I Love Yous. Det är väldigt känd här. Härifrån. Och så. Väldigt bra låta på den tycker jag. Så att, ja. Det är nice. Ansiktet. Det är så här lite. Inte techno. Det är så här. Ja. Electronic pop. Kan man säga. Största hitten de hade heter Äckligt. Och den låg ganska högt på listan tror jag. När den kom. Om man gillar sånt Dance Electric så funkar den bra. Sen har vi en grupp där jag har två skivor. Aqua. Alltså det här är lite sån här tuggummi-pop kan jag säga. Och alltså när jag hörde den låten Barbie Girl första gången så var jag lite sådär, jag blev lite sådär. Ja, jag tyckte inte den var så jättebra. Men sen som man hört den några gånger så då har man liksom mera accepterat den på något sätt. Så att, ja, det är lite så här, alltså låtarna sätter sig i huvudet. Fast det är inte jättebra låtar, men det är liksom,
De är gjorda på ett sånt sätt som man liksom kan inte undgå att komma ihåg dem på något sätt. Med Dr. Jones till exempel och ja, en massa andra liksom det, ja. Andra skivan var väl inte riktigt lika hittig kan man väl säga. De hade väl den låten där, Cartoon Heroes, eller om det var... Jag tror den hette så, den som var största hiten ifrån. Men ja, nej men alltså den är okej, den är inte dålig men ja. Sen har vi en tjej som heter Ardis. Hon var en sån artist som bara gjorde en skiva, kanske två. Och sen bara försvann hon. Men hon gjorde rätt bra låtar faktiskt. Det är så här lite popfunk skulle jag vilja i vissa, kan jag kalla det för tror jag faktiskt. Men det var bland annat Shotgun var det en låt som hette. Gimme Love hade hon stor hit där och lite sånt. Så att ja, nej men det är en rätt bra skiva. Sen har vi en grupp som jag har flera skivor med faktiskt. Och det är gruppen The Ark. Ja, och det är faktiskt 5 stycken skivor sammanlagt med dem. Jag vet, det har getts ut ytterligare en skiva fast den var mer en sån samlingsskiva så att ja. Och jag hade många av låtarna redan innan. Det var väl någon B-sida som, ja, men skitsamma, det var inte så viktigt för mig tyckte jag. Men det är i alla fall, jag skulle vilja, electronic synthpop skulle jag vilja kalla det för. Det är lite new age, lite rock och lite så också kanske. Men det här var ju deras debutalbum som kommer först. Här har vi ju Echo Chamber till exempel, It takes a fool to remain sane. Vi har Let your body decide, lite så. Som var stora hittar. Sen denna då. Var ganska en sån här kopieringsskyddad skiva faktiskt. Men den går att spela i datorn faktiskt, men så. Men här hade vi ju en jättestor hit, Call It You Come At Die. Den låten var med i en film som heter Klassfesten. Den blev nog känd där igenom först tror jag. Men det finns ju också Tell Me The Night Is Over. Har vi också, Father of a Son. Ja, sen så var det väl inga mer som var jättestora hittar egentligen av de andra där. Så att, men det är ändå bra platta. Uppföljaren, tredje albumet, också väldigt bra så. Här har vi ju, ska vi se, One of Us Is Gonna Die Young var ju en stor hit bland annat. Lite så. Men det är också kopieringsskyddad skiva. Men bra platta den också känner jag. Sen var de med i Melodifestivalen med en låt som hette The Worrying Kind som är med på denna då. Det var lite kontroversiella kring den låten eftersom den var alldeles lik en låt som heter Love Grows Where My Rosemary Grows. Som gjordes av, jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Men i alla fall. Men den vann Melodifestivalen. Men i Eurovision så hamnade den nog nästan sist tror jag. Så att det var väl inte så här jättebra för dem kanske. Men det är ändå en väldigt bra platta som har väldigt blandade låtar måste jag säga. Det är väldigt olika genrer på den här faktiskt. Så att ja. Och sen så har vi ju denna då som faktiskt gavs ut tillsammans med en tidning. Och det är ju lite speciellt faktiskt med det. För det är ju inte så vanligt att man gör så. Så att texterna är inte här. Utan de är faktiskt i tidningen. Jag ska hämta.
Ja, här har vi den. Ska vi se. Och här är också, det är inte bara texter och så, utan det är lite historier också kring det ark och ja, en hel del reklam. Och det finns lexikon också kring olika saker som har hänt. Olika ord, som är olika grejer som betyder mycket för Ola Salo och de andra och lite sådana här saker. Så det är intressant. Och ska se. Ja, jag kommer inte ihåg vad texterna är exakt här nu, men de är med i alla fall, vet jag. Här har vi dem nog. Nej, här är de. Här är texterna. Det är också lite bilder till dem också. Så att, ja, det är rätt intressant faktiskt. Okej, det var den. Och sen så har vi Army of Lovers. Det här är en Greatest Hits med dem. Väldigt bra låtar tycker jag faktiskt, att ja. Och sen har vi en grupp som jag har några stycken skivor med också. Ska vi se här. Det är nämligen Arvingarna. Så. Och ja, där har vi också 5 stycken skivor med dem. Att, och jag tycker faktiskt att de gör bra musik, Arvingarna. Det tycker jag. Nå, deras första skiva, egna skiva, är denna. De hade gjort en annan som är någon slags samlingsskiva. Där de, fast det är inte bara de på den, utan det är lite andra artister också. Men detta var deras allra första platta så att säga. Det var en hel del covers på den här. De hade bland annat Genius Coming Back som blev jättestor hit med dem. Lite så. Coola killar också. Titellåten och så också. Så att. Ja. Men deras största hit var. På denna. Den låten heter Eloise. Och de var med i Melodifestivalen 93 med den, och den vann. Den vann dock inte i Eurovision, men jag har för mig att den kommer rätt högt. Så att, och ja, det är ett väldigt bra album faktiskt. Så att, Sen tror jag att detta var tredje. Eller om det var någon emellan, kommer inte riktigt ihåg, men ja. Nej, detta var nog andra skivan tror jag faktiskt. Nej, tredje menar jag förstås. Så att, för att Bo Diddley är med här och de var med i Melodifestivalen med den, men de kom inte med på, ja så att, ja. Sen har vi en som heter Lime, där var de också med i Melodifestivalen med en låt som heter Det Sverige på. Den har också en video. Om du lägger den i datorn så kan du se den videon. En grej med den här skivan är att den är extremt lik Barbados skiva Rosalita. Vissa låtar kan du nästan spela bägge låtarna, bägge skivorna, och det stämmer ganska överens med hur de låter. Så det är ju lite kul egentligen att det är så. Men denna kom ju innan Barbados Rosalita tror jag. För jag tror att Rosalita kom 2001. Så att ja. Så de var. Men de är. Det, alltså det är jättelik musik på dem. Emellan där. Så att ja. Det är lite märkligt. Sen så är det ju denna. Som jag inte riktigt vet. När den kom. 2013. Ja, det kan det vara. Ja, men den har i alla fall bra låtar alltså, tycker jag också. Så att
Jo, 2013, för det är en beachparty-version där, så att jo. Så att det var ju lite kul så. Men som sagt också bra platta, så att ja. Och sen sist, men inte minst, så har vi Avicii, hans första album, True. Wake Me Up var ju en stor hit här. Hey Brother också var en stor hit, så att ja, det finns många bra låtar. Jättesynd att han dog tidigt som han gjorde. Men så kan det ju vara ibland. Att ja, stjärnorna de... Ja, man kan ju inte kalla det för press direkt eller så, utan psykisk ohälsa helt enkelt. Och jag tycker det är synd. Men ja, det är inte så mycket man kan göra åt den saken, så att ja. Men det är i alla fall ett extremt bra debutalbum, det är det faktiskt. Det måste jag säga. Så ja. Ja. Och ja, det var de skivorna som jag hade på A. Och i nästa video så kommer vi gå igenom sådana som jag har på bokstaven B. Hoppas att ni gillar videorna som jag går igenom också här med skivorna och lite så. Så att ja. Jag hoppas att ni tycker att det är bra. Så ses vi då.